Balans, människa, djur, natur. Allt hör ihop. Tack Hans Eriksson för att du tillfälligt ställde upp som fotograf. Jag, Gitte Hagstedt Eriksson, kallbördar varje vecka. Just denna vecka slår jag ett slag för världen. Allt om mig finns på min hemsida Tonaria, www.tonaria.se. Rättvisa och jämlikhet. En enda droppe gör inget hav, men droppe efter droppe efter droppe efter droppe kan vi göra stor skillnad av. Likt en ocean så reser vi oss alla. Hör hur ropen skalla. Rättvisa och jämlikhet vill vi ha på vår planet, ja. Fred på jorden. Jag vill ha demokrati, ti, och få vara fri. Demokrati, ti, och få vara fri. Ja till en trygg värld, nej till en stygg värld. Ja till en trygg värld, nej till en stygg värld. Nej till diktatur, eller hur? Nej till diktatur, eller hur? Tusen tack! Det var så lite så. Men vad gör man inte för en mycket bättre värld att leva i? Efter badet. Det börjar skymma nu. Jag väntar på att klockan ska bli 18.00 så att jag kan åka gratis buss hem. Se om jag kan filma mig själv. Fullt påpälsad för att hålla värmen. Min älskade Askimsviken. Så vackert. Tack älskade multiversum att du bjuder på detta och moder jord också. Jaha, här badade jag förut. Fåglarna flyger för fred över hela världen. Hej då, Askimsviken. Nu lämnar vi Gitteskuggan. Inte var dag som man får filma en dam i bikini som badar i havet i november månad, sa Hans till mig. Det tar jag med mig hem. Hej då, klart slut.